Ja, kära vänner. Vinden kommer från ost. Ljuset kommer också. Att komma från samma väderstreck. Det är tider för förändring. Det är tider för självbildsrevision. Det är tider för uppvaknande. Vi kan riktigt se hur optiken materialiseras framför våra ögon. Ord styr tankar. När optiken blir klar så blir den talande. Den sätter ord på sig själv. Människor förstår. Det är fredag. Det är den 14.1.2022. Jag kan inte hålla på och larva med det där. Okej, i alla fall. Och då är det dags för någonting som vi brukar ha på fredagarna. La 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 la. Fredagsmyset. Ja, men intressant alltså. Det är ju fantastiskt. Ni är fantastiska. Det går hyfsat, får man säga. Det har ju aldrig gått bättre, så... Man kan inte klaga för mycket heller, precis alltså. Men man kan faktiskt vara hur nöjd som helst med det här. Det är fantastiskt bra. Ni är ett gäng klipper alltså. Det är på dem det här bygger. De här klipperna alltså. Ni. Det är helt otroligt vilken insats ni gör när ni håller på och delar och ni länkar ihop er i kluster. Och det är fantastiskt vilka diskussioner man ser prov på nu. Otroligt. Fantastiskt. Det är organisk tillväxt i den medvetna medvetenheten. Och vinden, den piper verkligen just nu. Det är förändringens vindar som blåser. Tro inget annat, även om ni hör det. Inte bara min mage som kurrar för som vanligt då. Och vi ska ta det med fasta också för övrigt. Det kommer tidsnog, alltså kanske inte idag just. Utan först så ska ni som sagt ha det största av tack. Verkligen. För allt ni gör i det här, det är helt otroligt makalöst bra. Och ja, ni ser ju resultatet själva, hur medierna får backa undan och så vidare i det här. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Otroligt bra. Jag vill slå ett slag för en kul grej alltså. Ta sökrutan på bloggen och så googlar ni Moody's och se om ni hittar något intressant från 1932. En liten tabell eller en liten sammanställning över diverse. Det finns en Mitchell där också förresten. Lite Citibank-anknuten sådär kanske. Kan vara tidigare att tänka på det. Det här var redan för länge sedan alltså. Bra att hålla i minnet nu, och det har att göra med Kryger också. Såklart, det går ihop. Stiger fram skrämmande fantomer, höll jag på att säga, men när det går igen så här. Det är otroligt bra faktiskt jobbat av er, och ni klarar att dra en hel del slutledningar själv nu, och det är själva poängen i det här alltså. Ni kan sätta ord, och vi kommer tillbaka till det här med neurolingvistisk programmering och sådär, hur man har använt det här för att programmera befolkningar i olika sammanhang. Det är väl utarbetat, strategiskt planerat alltihop. Men som jag sagt så många gånger, man gav sig inte in i det här bara lite och skjuter från höften, och helt plötsligt så råkade en orangehårig lirare som hade varit docksåpastjärna liksom. Så råkade, han hade ju förresten, det var några stycken med där också. Var det inte någon Baldwin med där också, va? Tror jag. Och sen var det någon sån här Britain's Got Talent-gubbe också som, eller, ja just det, han är Piers Morgan. Han hade en brorsa som var överst också. Så var det kanske också. Ja. Lite sånt där, det är bra att tänka på nu här. Hur länge kan det här egentligen ha varit planerat? Hur länge kan de ha planerat det här?
Ja, det vi kryper ju lite bakåt, det som är vår svenska historia. Vi började ju med 1900-talet ungefär liksom. Eller det gjorde vi inte, utan vi började med Kryger och tänkte då sådär. Men nej, det gick inte. Vi får ta lite vidare perspektiv också, koppla in lite annat. Och så här. Ja. Och nu står vi där vi står. Och nu håller det på att veckla upp sig. Och det här är ju en fantastisk tid. Det är bara några månader kvar som börjar fåglarna sjunga ute i naturen. Ja. Frågan om det finns andra fåglar som börjar sjunga. Jag har väl sagt det någon gång kanske, att det är... när det inte finns så mycket alternativ. När man står inför fait accompli. Ja. Hur kan det vara egentligen med det här? Kan det vara så att sådana här riktigt viktiga människor som kan väldigt mycket i de här sammanhangen faktiskt beslutar sig för att utifrån sin egen nytta då sätta sig själv i främsta rummet? Har de visserligen aldrig gjort tidigare i livet, men den här gången nu kanske de gör det. Så de börjar sjunga som kanariefåglar. Lärkor, rent utav. Ja. Det blir bra. Det är jätteroligt att se också det här att ni lägger ner sån energi på det här. Och nu ska vi inte stirra oss blinda på statistiken, även om vi hela tiden slår nya rekord sådär. Men vi, ja, som sagt, det händer någonting med internet nu. Och det verkar vara lite grann åt det hållet ändå, att man måste ha kontroll på de här techföretagen. Det verkar ändå ligga lite i farans riktning att det är så. Och det kan vara bra att minnas nu i den här tiden alltså, att den här snabba, enkla slutsatsen, den är oftast någonting som kommer till korta mot den här mer genomtänkta varianten, där man räknar med att kanske 80% av befolkningen faktiskt inte är så där våldsamt på bollen i alla lägen. Och det kan ju vara bra att minnas, menar jag då. Och vad ska vi börja med, tycker ni? Jag tycker vi börjar med en bild. Faktiskt. Det är ju optik. Och Bildt är en kontroversiell figur i olika sammanhang. Då han har suttit i styrelsen för till exempel Lundin Oil då. Och de här familjen Lundin är ju ganska så hårt kopplade och ingifta då i Wallenbergsfären då. Och ja, det finns lite folkrättsbrott och ja... De har brott mot mänskliga rättigheter i Sudan slut på 90-talet och början på 2000-talet. Och de här rättegångarna har ju just börjat då. Och den här daman då, eller mamman då, som var gift med Adolf Lundin, hon simmar ju omkull där och gick på grund, eller hur vi ska uttrycka det där. Och två svenska undersökande journalister fängslades för terroristrelaterade brott sedan de tittat på Lundins affärer i Etiopien i december 2011. Hur är det där egentligen? Det är ju det här problemet att det är ju inte riktigt rakt alltså. Det här raka enkla är inte riktigt det som gäller alltså. Det finns ju den här komponenten, den djupa staten, även om man kanske på alla håll inte riktigt vill kännas vid den eller ta med den i ekvationen, utan man vill hålla det här i enkla, banala termer, alltså höger, vänster, kommunister, kapitalister och så vidare. Ja, och det är ju lite speciellt ändå. Det är svenskt. Tyvärr har det färgat av sig på resten av planeten. Tyvärr. Men resten av planeten har börjat ana oråd. Kan man säga. Ja, den här bilden i alla fall, eller bilden då, han var en stor supporter av Majdan-rörelsen som till slut störtade den demokratiskt valde regeringen av presidenten Viktor Yanukovych. Sen var väl inte han en höjdare i och för sig, men det var i alla fall, ja, man kan säga att det har inte blivit bättre i Ukraina. Trots de 3 stycken särskilda sändebud för demokrati och ekonomisk utveckling i form av Jan Eliasson, Göran Persson och just nämnde bilden, Bildt då då. Ja, och man kan säga att den optiken, den är ju faktiskt, den är talande. Den är så, den har ord,
när man ser det. Den får ord av sig själv. Så långt måste det gå. Precis som att det måste gå så långt. Så den här smärtan som måste uppstå. Den åstadkoms med fördel genom hårda återkommande sparkar på den svenska befolkningens penningpungar. Ja, en riktig jävla pungjagare ska till. Ja, och det är på G. Det är på G. Tro inget annat alltså. Jaha. Ja. Och det blev ju alltså inte så där jävla lyckat med de här tre herrarnas utvecklingsarbete. Det blev ju ingen succé, som man säger som så. Det har ju blivit en del annat. Däremot en och annan korruptionshärva och så vidare och så vidare och så vidare. Och en och annan penningtvätthärva också i det här. Mm, är det speciellt nog det här? Mm. Vi får se. Det kommer att kristallisera ut sig ganska snart. Det här är de tiderna fåglarna börjar sjunga och då kommer det hända grejer. Det är fantastiskt alltså. Det är snutt som man kommer snutt på, som man kommer att höra Nektargalen i januari. Det är tidigt, tror jag. Utan för den skulle vara någon särskilt utvecklad ornitolog då, för det är jag verkligen inte. Därtill har jag Conny faktiskt, och det trodde ni inte. Men ja, men så är det, Sven. Han kan en del av fåglar den nu. Och jag vet inte vad det är som, varför det blev så, men det blev så i alla fall. Ja. Efter att den här bilden i alla fall arbetade som EUs högste representant i Bosnien på 90-talet var Bildt en av tre personer som utsågs av den kontroversiella misantropen, alltså George Soros då. Och i ett e-postmeddelande till Clinton att vara en ledande EU-medlem i Albanien när det stökat till sig, det har vi tagit upp 100 gånger, men det är viktigt att komma ihåg det här, alltså under en period av oroligheter under 2011 har även förekommit i andra sammanhang med Dominion-maskiner och amerikanska militärer och sådär. Och situationen i Balkan är såklart vad den är då. Och om man då tittar på Kazakstan nu till exempel, så har vi ju sagt det att återkommande, alltså det här handlar om pivåarien, det handlar om sidenvägen, alltså det handlar om handelsleder då, eller vad man ska säga, kontrollen över strategiska naturresursflöden alltså. Så, och det här är sånt som är helt essentiellt, eller livsavgörande att känna till om man överhuvudtaget ska kunna resonera i den här typen av termer. Och det handlar ju återigen då om det moderna kriget hela tiden. Och sen får man då lägga på den, eller det rastret, eller vad vi ska kalla det för då, att det är ju inte riktigt rakt och enkelt. Det är ju inte religioner som bråkar. Det har aldrig varit, det har aldrig varit politiska inriktningar som bråkar, utan de här har ju alltid varit kontrollerade från en och samma part och tillhandahållet till befolkningarna för att de ska ha någonting att stirra sig blinda på. Så. Och då krävs det ju då en lagstiftande församling och en då regering eller motsvarande då för att sminka den här grisen så att det ser trovärdigt ut. Och det gör man då på direktiv alltså ifrån de som egentligen bestämmer. Men, ja, vi ska inte glömma bort i alla fall, och den här Bilden då, och Bilden då, han blev mångmiljonär på Irakkriget och han satt i styrelsen för kapitalförvaltaren Legg Mason med stora ekonomiska intressen i den amerikanska krigsindustrin, samtidigt som han var lobbyist för amerikanska krigsintressen med kopplingar till vapentillverkaren Lockheed Martin. Det ska man naturligtvis lägga till då, att det är ju inte på egna meriter på långa vägar alltså, om vi säger som så. Utan han har ju liksom en lite annan uppgift än vad det ser ut som i de här. Det där kan ju vem som helst se egentligen. Men man måste liksom förstå hur det här egentligen är sammanlänkat bakom. Där man inte ser. Det är det man måste. Det här är inte liksom att det råkar bli Sjökvist igen alltså. Och så igen och så igen. Det är bara lite olika kepsar på den där alltså. Det är fantastiskt. Snacka om mångsysslare. Eller så är det något helt annat de håller på med alltså. Ja, och naturligtvis så är det. Varför har ryssarna gett då den här fina bilden namnet Den blodige svensken? Ja, jag vet inte. Jag tror att man faktiskt, det kommer att klara ut. Men frågan är med den här blodiga svensken då. Hur är det där egentligen? Det måste ju finnas en del att ta på. Över hela planeten verkar det snudd på. Bara så.
Hur tuff är han i botten då själv? Står han upp och krigar? Är han beredd att offra sig för någon annan? Eller? Hur är det där? Ja, det som vinner, det är förändringens vindar. På riktigt också. Det är så. Det blåser nu. Och vem vet? Han kanske tycker det drar kallt. Om nästippen och örsnibbarna. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Ja. Kan det vara? Kanske han vill tala ut. Han kanske till och med har fått fina erbjudanden. Med sämre alternativ än att börja sjunga. Kan det vara så? Ja, vi lär bli varse. Ja, och det här är ju ingen småhandlare i de sammanhangen. I så motto. Och ja, ni har ju konstaterat då att det har ju blivit lite annorlunda i flödena och så vidare. Så är det ju. Men det här är ju som allting annat. Det här ska tas i delar. Det ska liksom inte vara några extravaganta grejer här nu, utan det är sakligt och metodiskt hela tiden. Hela tiden. Ja, i lagom bitar. För att det här ska hinna med. Det går inte mer. Det går inte snabbare. Det är bara så. Ja, det är ju lite roligt att konstatera i alla fall då att Sverige är bäst på att vara sämst i vanlig ordning då. Och Financial Times har PSYOPs are crucial weapons. A crucial weapon against disinformation. Och det kan man ju säga. Det låter ju lite som något svensk. Då drar vi över den här då till det moderna kriget. Och så kollar vi, handlar om informationshantering. Och ja, och med covid då är den viktigaste uppgiften inom psykologiskt försvar att vaccinera befolkningen mot att tro på falsk information. Ett jobb som Sveriges nya instans då ska hantera då. Och det är väl lite sådär udda kanske, kan man tycka då. Men för någonstans är det väl så här, det här systemet är väl inte riktigt, alltså säga, funktionsmässigt till sin natur och karaktär som folk kanske tror att det är. Det kanske var så. Kan vara så. Och ändå så är det det system som ska bevaras. Det blir ju per någon slags funktionsmässig definition då, så att det här arbetet som de här myndigheterna ska ha nu när de ska få folk att tro på de här skrönorna som de kör ut med. Ja, det blir ju lite som det är helt enkelt. Och det är så dumt det här nu, så att frågan är väl kanske om inte ungefär som vi sa förra gången, det här med Dan Eliasson, alltså är det trovärdigt det där överhuvudtaget? Att han lyckas gå som någon slags jävla organisationsdestruktor, va? Det är att riva organisation efter organisation. Det är ju fantastiskt märkligt. Har det ingen som kommer på det, att han är dålig istället? Det verkar på något vis som att det är själva syftet. Det handlar om att exponera på något vis, skapa optik, kanske. Det är allt ifrån att knulla i Bangkok till jag vet inte var då. Och sen har det ju varit på den vägen, den inslagna vägen så att säga på något vis. Hur länge är det här planerat egentligen? Faktiskt. Alltså nu får man inte vara så banal som man börjar gapa om sossarna hit eller sossarna dit alltså. Det fungerar inte så, det har aldrig fungerat så. Någonsin ens. Det är helt säkert att Göran Persson och Carl Bildt och Jan Eliasson företräder samma, ja, uppdragsgivare, om vi säger som så. Det är bara så, helt enkelt. Jaha, och det är ju inget svårt att koppla ihop det här egentligen, men ja. Det här innebär då att man ska lära allmänheten hur man verifierar information, att en medborgare som kan skilja sanning ifrån osanning. Och det här med sanning och verklighet är som sagt ingen lyckad grej för alla. Det är ju bara så. Det är livsviktigt, inte bara ur nationellt säkerhetsperspektiv, utan för att skydda från mer vardagliga hot som kvacksalvare som trampar runt på internet och sådär. Och
Och även andra länder bör visa att de menar allvar med att bekämpa desinformationsviruset och immunisera mot det här. Annars kommer det att underminera våra samhällen och göra även de mest sofistikerade militära försvaren värdelösa. Och ja, där handlar ju om informationshanteringen. Men det är ju ett fundamenta, liksom det här, eller ett fundamentalt fel ska jag säga, i det här. Och det är ju just den här detaljen med att själva systemet i sig bygger på att göra allt färre människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det här gäller ju att dölja att det har varit fallet hela tiden. Det har aldrig varit något annat. Någonsin. Det är alltså ingen slump att tillgångsfördelningen på planeten är mer skev än vad den någonsin har varit. Det är ju ingen slump. Det är bara så. Planeten är dessutom ändlig och tillväxtkravet som skapas av att det allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerade räntebelastade skuld. Det är vad det är alltså. Det är bara så alltså. Det måste bli fler skulder helt enkelt. Och mer skuld. Det går inte att göra någonting åt. Så är funktionen. Och det här är ju lite trevligt nu när folk börjar faktiskt förstå att nej, men vi är liksom körda i VA-gången, alltså big time med ja, gaffeltruck i princip. Alltså. Mm, de backar ut och in pallvis där. Mest in då, skulle man väl kunna säga. Jaha, och de här techjättarna, de spelar naturligtvis en väldigt framträdande och avgörande roll i de här sammanhangen. Och ja, vad ska man säga, Meta stäms på 28 miljarder alltså i brittisk grupptalan. Och måste man ha de här med sig, ja då kan ju det vara en grej. Hur blir det med aktiekurserna och sådär för de här techjättarna? För licenser, det måste de ju ändå betala. Och utan den här telekominfrastrukturen, hårdvaran där och mjukvaran till hårdvaran då sådär. Det betingar ju licensavgifter då till den som kontrollerar det här. Men det är ju lite speciellt ändå. Men det talar man inte så mycket om då, för, inte på amerikanska medier speciellt då. Det, för det, ja, man får ju ta det här i lämpliga delar alltså. Man får börja med småtuggor alltså, inga stortuggor här, men småtuggor bara. Mm. Det är ju så. Det måste gå dithän alltså. Jaha. Och det är alltså en brittisk grupptalan i det här. Och ja, vad ska vi säga? De har ju spelat ett spel. Och de flesta på de här företagen har ju naturligtvis inte förstått det här vidden av vad det är för någonting de är inblandade i. Det finns ingen möjlighet, men tyvärr är det ju så också då. Och den analogin måste man ju faktiskt göra då också, säga så här att precis som det inte var okej i Nürnberg, även om det i sig var en riktig kalanka-föreställning eftersom somliga inte ens blev indragna i det där på grund av diverse utpressningsvarianter. Ja, och det här har vi gått igenom i det här, ja, det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivets framväxt då på den här föreläsningen. Och det här med då Stella Polaris, vad innehöll det här för någonting egentligen? Vad var det här för information? Och så vidare. Hur kom det här i tiden i förhållande till Bosch-affären till exempel? Vad hände sen då? Kom det kalla kriget? Och vilka var inblandade i det där? Och så vidare och så vidare och så vidare i det här. Mm. Några tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral, så att säga. De räddades mer av det förra, alltså det kalla krigets uppkomst. Det kalla kriget byggde på rädslan för atomvapnet och kärnkraften, som vi sa förra gången. Den där är ju någonting lurt med, alltså. Ja, det är det. Mycket speciell situation. Och nu ska allt väcklas upp. Nu gäller det att hänga med. Helt enkelt. Ja. Det här är ju lite olika med vad som händer här i världen och vilka som uppfattar vad fortfarande. Det är ju så att säga 20% kommer förstå det här ganska omgående nu här och tycka att nu är det färdighaft, och sen kommer de andra stå helt villrådiga när de ser att det är verkligen inte sant det vi har trott på. Och sen kommer de gå med då. Men de har inte riktigt förstått varför de går med. De ser bara att det är uppenbarligen inte som de själva trodde. Och det här är inte lyckat att hålla fast vid. Det är snarast det. Det är inte liksom
Ja, de har ingen klar idé om vad egentligen det som utgör det här felet i grund och botten, rent funktionsmässigt. Men det är vår uppgift alltså. Det gäller alltså upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning och så vidare och så vidare. Och det handlar som alltid om att samhället kan inte utvecklas om inte individen utvecklas. Det är det hela tiden. Det är botten i det här. Och återigen, varje individ upplever sina egna unika känsloupplevelser. Det är ingen annan som upplever dem. Även om man använder trollformler som begrepp som empati och så här. Det är bara så. Din egna upplevelsen är din egna upplevelse, ingen annans upplevelse. Individen är odelbar. Individ. Alltså. Och språket är enormt mycket viktigare än vad de allra, allra flesta människorna klarar av att ta till sig. De vill inte veta. Det där är för jobbigt alltså. Det är för svåra tankar på något vis. Men det är ju inte så svårt. Det gäller bara att hitta en situationsanpassad pedagogik. Få ett anslag. Få en inflektionspunkt. Så ljuset börjar sippra in. Och sen får man bygga vidare utifrån det. Jaha, vem som har stökat till det här i Ukraina som har varit nu, det har varit väldigt mycket hackningsangrepp, och det är väl naturligtvis Fassibär och de här gänget då i vanlig ordning då. Och tycker man då från västmedia, och den här Borrell där som tycker till, det är ju naturligtvis en riktig stjärna, och han skjuter inte ut sig, men man kan säga så här, det här är ju hans jobb nu alltså. Antingen gör det här för en eller andra sidan, så gör han precis som man ska göra. Det är det här spelet som måste gå alltså. Det måste rullas på det här viset. Det måste spelas ut tillräckligt många sekvenser ur varje givet perspektiv för att det ska gå att korstabulera till kringliggande perspektiv. Det är bara så. Det måste vävas en väv av förståelse. Det måste bli en hel bild alltså. Vad är det människor ser egentligen? Vad är det här för strukturer? Vad har de här gjort under gångna tider och med vilket syfte? Det är ju inte sådär exakt jättekomplicerat, det kan man väl inte säga. Men det är viktigt nu att komma ihåg alltså att många kommer inte att vakna på väldigt länge. Kanske till och med aldrig. Utan de är kanske nöjda med att gå i sin lilla lunk och sådär. Och då vill man ju kanske, eller bör man kanske vara lite försiktig med vad man lastar på de människorna också. De ska ju ha sitt fria val i den meningen naturligtvis. Men man ska också säga så här då, om man nu drar det dit här, att det är inte okej att ju utgöra en fara för sig själv och andra i det här. Det är inte okej. Det är absolut inte tillrådligt. Jaha, då hjälpa Ukraina tycker man att man ska göra i de här sammanhangen. Och det är väl inte så att det exakt saknas kännedom om vem som har så att säga kontrollen på telekominfrastrukturen i Ukraina. Det tror jag inte. Jag tror inte ens det saknar vem det är egentligen som sköter de här reaktorerna på Tjernobyl som går fortfarande. Alltså. Mm. Vem är det som levererar kärnbränslet dit? Alltså? Ja. Mm. Det där är mycket speciellt. Det finns många grejer här bakåt som kommer komma upp nu. Det finns många politiker som har varit behjälpliga med massa saker som de inte borde ha varit behjälpliga med ur något som helst moraliskt perspektiv. Så är det också. Jaha. Och vi kan väl ta lite tennis då för att pigga upp oss lite. Och den här Novak Djokovic och hans förehavanden där, det finns ju enorma kopplingar naturligtvis i de här sammanhangen. Och ja, det fanns gruvdrifter och, men vad han
blev ju nu då senast då, ja, vad ska man säga, den här är väl idag då, eller igår kanske då, han fick sitt australiensiska visum indraget igen alltså. Och det verkar vara ett större spel här alltså, det kan ju vara som vi har sagt alltså, det här kommer att trappas upp på något vis alltså. Och vad är poängen med det här då, då? Ja, några av de här strukturerna som finns runt om den här planeten, de är ju så att säga skapade för att vidmakthålla den rådande ordningen då, så att säga. Att det inte ska bli så att, eller så vis att inte allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Men utan de här stora organisationerna som har bildats och ja, internationellt, de har ofta haft det som syfte då egentligen, under förespeglingen av att de verkar för det omvända såklart alltså. Givetvis, det är ju själva så. Precis, det är som när det börjar brinna och så kommer en brandkår och sen så, jaha, det verkar ju bra liksom. Och så märker man, fan vad det luktar bensin när de sprutar på elden där alltså. Och det är lite så, är det ju. Och ja, nu är det alltså så att Djokovic, han verkar hålla i det här på något vis. Och ja, den här historien med Australien, vad är det för någonting? Ja, det är en kronkoloni alltså. En gammal kronkoloni. Som Nya Zeeland och som Kanada. De ingår i Five Eyes. Alltså ryggraden för det globala, alltså det internationella underrättelsetjänstkollektivet när det gäller informationshanteringen. Ja. Det är länder alltså. Men det är inte det är privata företag på något vis som agerar i de här sammanhangen som håller med den här telekominfrastrukturen och står för avgörande delar av en rad olika funktioner som är helt viktiga för länder. Vi minns hur Mike Pompeo sa att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Gissa han bara, hade han någon fog för det där tror jag. Jag undrar inte. Jag vet hur det är. Men som sagt, det här måste tas i delar. Det måste gås ett steg efter ett annat och så vidare. Jaha, och han är i alla fall inte frihetsberövad nu, sägs det. Och man uppmanar den här domstolen att fatta ett beslut snart eftersom Australian Open startar på måndag, så varje ögonblick är värdefullt. Och det verkar ju på något vis som att australiensiska befolkningen har en massa synpunkter på det här. Och det börjar komma upp om det australiensiska rättssystemet i det här. Hur fan är det här egentligen? Och det här med kungar, alltså monarkier, och har fotat hela konstitutionen, alltså grundat den på en sån företeelse. Är det riktigt rimligt det verkligen? För den där göken och en sån, den har ju så att säga inte sällan vissa åtalsimmuniteter att åtnjuta. Och det kanske blir lite tokigt om det är på det viset. Hur var det med den här prins Andrew nu då? Han blev ju av med sina galoner kan man väl säga då. Och titlar. Och det var väl då enligt tidningarna då som görs någon skad. Då var det väl då det var prins Charles och hans son som inte heter William. Alltså, nej, det är William. Alltså. Ja, inte det här tänkte jag. Men ja, det där. Och vem vet vad som döljs i det här? Man kan ju tänka sig vad som döljs i det där. I det har säkert med Diana Spencer att göra. Det har det nog att göra, ja. Precis, det kan vara en del av det. Det finns många sådana där, tror jag. Ja. Det är nog bara liksom lite på toppen av det där isberget som är uppe än så länge. Så är det nog. Ja, det är ju fantastiskt det här. Vilken tid alltså. Ja, och ja,
apropå Swedish Kings of Cyberwar, vi får ju en del uppmärksamhet nu i det här landet från internationellt håll. Och det är ju naturligtvis jättekul att de uppskattar oss. Fast nu är det ju inte den uppmärksamheten vi får, utan vi får ju av en liten annan art och omfattning, skulle man väl kunna säga då. Och ja, man har helt enkelt tillsatt olika organ för att vidmakthålla de här kulisserna. Och kan man ha gjort det? Om det visar sig att allt det här är bluff, alltså. De har ljugit om allt, alltså. Ja, vad blir det kvar då egentligen? Och de som har gjort det här, ska de komma undan då på att ja, men vi gjorde bara vårt jobb? Nej. Det kommer inte att hända. Det kommer inte att hända, helt enkelt. Inte en chans. Ja, det här med att övervaka sin egen befolkning, det är ju vad Five Eyes handlar om egentligen, alltså i grund och botten. Det här med att byta underrättelseinformation med varandra, och man får ju naturligtvis spana på andra länders befolkning. Det kommer ju ingen underrättelseprov, det är ju jobbet liksom. Så, Men det är ju bara det att de här sitter ihop i ett kollektiv och sen byter de med dem, så man spanar ju indirekt på sin egen befolkning i alla fall då. Och då har man ju inte brutit med någonting. Det är ju liksom inget, det är ju ingen som kräver danska lagstiftande församlingens huvuden på silverfat här nu. Varför de har råkat snoka lite på, låtit USA snoka, ska man väl säga då, på svenska politiker. Och vad kan det här vara fotat på för någonting då? Vad är det här grundat på? Vad är det för någonting egentligen? Ja. Man måste ju säga så här att det måste ju vara lättare i alla fall om man nu ska göra sådana här ganska vidlyftiga operationer. Då måste det ju vara bra att ha kontroll på kärnan. Det måste ju vara någonting som man har lagt in i planeringen. Alltså hur ska det liksom gå till då? Det måste man nästan ha tänkt på ganska tidigt, eller? Det verkar faktiskt så som att det är en bra grej att ha, kort sagt. Och jag tror att de flesta som tänker till på det här nu börjar förstå ungefär hur den här melodin går. Och sen blir det lite olika versrader på den i och för sig. Men ja, i stora drag är det ju samma liksom. Handlar om samma grej, va? Samma tema hela tiden. I grund och botten. Jaha, och vi konstaterar att Gavin Newsom i USA då, han ja, tycker massa saker nu och det kan man ju ja, tänka på det här. Och en sak som han är liksom rätt så mot, det är ju det här mordet på, eller mördaren av senator Kennedy. Och det där är ju någonting som är lite lustigt just nu alltså. Det här är ju rätt länge sedan alltså. Han har ju suttit där en stund, 77 år va. Och man skulle väl kunna någonstans säga så här att ja, Kennedy-familjen i det här. Och han tänkte väl då så att säga Kennedy hade ju, det blir lite kalla krig och vibbar där ändå då. Eller? Ja. Så där, det var någonting med Richard Nixon och det var någonting med DEA och det var kriget med narkotika och massa grejer som följde på det där sen då. Ja, är inte det lite speciellt, tro? Ja, det är ju tasen det här. Varför är det så viktigt då, tro? Det kan man ju undra. Kanske det är så att det här ska rullas upp nu. Kanske det är så. Och då kommer det bli massa rullningar alltså. Och det kommer inte minst att handla om Sverige. Det är helt säkert. I allmänhet. Och hur dåligt den svenska befolkningen har skött sig. För att se till att det här inte drabbar andra länder. Så. Eller vi kanske ska ha som ursäkt då att är vi så jävla dumma i huvudet? Så vi är farliga för hela planeten.
Ja, de som tycker det ska naturligtvis ta konsekvenserna av det resonemanget själva alltså. Det kan man ju tycka i så fall också. Ja, som sagt, historiens vingslag går igen alltså. Och det är väl inte mycket att göra åt. Det är ju så att det går igen av en anledning. Och det är ju att vi inte har varit så smarta, så är det ju, för att då till givna förutsättningar upprepa ett beteende med en förväntan om olika utfall. Det är ju liksom så bara. Ja, och många av de här sakerna är ju, så kan man ju tycka då, lite söndertjatade snart, men som sagt, det är inte spetsen som är det stora arbetet. Men det går i och för sig snabbare, även om det är, för det behövs så lite alltså. Det behövs ju bara att, som vi sa tidigare här nu, att det är liksom en inflektion, alltså en ljusstråle in alltså. Ja, då vet de att det inte är totalt mörker, alltså det är ju något som inte stämmer. Och de vet i alla fall var hålet sitter då. Det är bara att börja vidga det så blir det mer ljus. Det är bara såga i kanterna på det här hålet alltså. Och göra det större. Jaha. Det är ju naturligtvis speciellt i Sverige, det är ju, det handlar om det svenska rättssystemet, och ja, dagen till ära då så har Dagens Industri lagt ner all energi på hela planeten, men ganska mycket i alla fall. Och i början av september 2019 tog Finansinspektionen, en fantastisk myndighet under den här värde här till den, som är, får man nästan misstänka också har, ja, vissa teateregenskaper naturligtvis, det har han ju givetvis, men frågan är här nu alltså hur jävla taffligt man kan bete sig alltså, det är så bara. Och ja, man tog upp emot uppgifter då som förmedlas av visselblåsare och erfar DI då. Informationen gjorde gällande att Swedbank systematiskt manipulerade material som överlämnas till myndigheten med anledning av, eller i anledning, heter det egentligen om, i anledning av undersökningen om penningtvättsskandalen i Baltikum, där det fanns banker, det fanns ju även i Ukraina där på den tiden naturligtvis. Så, ja, det tror fan det liksom. Ja. Originalversionen av alla dokument påstods finnas sparade på USB-stickor som försvaras i ett speciellt kassaskåp på huvudkontoret i Sundbyberg alltså. Och det var ju detaljerade uppgifter, och enligt dem då skulle Swedbank på order av en namngiven chef ha gått igenom alla dokument som Finansinspektionen ville ta del av och tagit bort delar som bedömdes extra graverande sett till både innehåll och vilka chefer som stod som mottagare. Och om det är någon som undrar varför då Bonnesson inte, eller rättare sagt Bonnessons advokat då, tycker att nej, det är inga brott begångna här, och nej, det är ingenting. Och i, ja, alltså retrospektivt eller sett tillbaka nu, så vem vet alltså. Det enda som Bonnesson behöver, det är ju att amerikanska myndigheter säger rakt ut bara, eller vidgår att nej, det är en brottsprovokation. Det här handlar om, det här är SEC, det här handlar om amerikanska pengar, dollar. Så, det är dollarvaluta. Ja. Och då, ja, vi måste se vad det är för någonting, vad de håller på med. Och då har vi gjort så här, och vi har sagt till henne att hänga med på det här. Ja, det behöver inte säga mer. Hon behöver inte säga någonting sen, det är bara så. Och om det är så att svenska rättssystemet tror att de ska sticka upp då i det här. Nu må det ju vara så att, okej, när det gäller processrätt och så här, så man ska ju alltså inte underskatta den djupa staten, och framförallt inte i Sverige när det gäller den här delen då. De har ju liksom uppfunnit det här mer eller mindre, eller det har de ju gjort. Så det är väl inte liksom det riktigt, men det är ändå magstarkt nu att ställa sig upp, och det bullrar ju naturligtvis i den här ytterpyttelilla delen på slutet, de här 5% i kinesisk militär verksamhet nu. Och det är ju, som vi har sagt, det är ju liksom en, det är lite drama. Sådär va, det är dramaturgin va? För att få upp det här pulsen på folk lite, som intresserar sig här, och, eller mindre intresserade av sport i alla fall, och det kommer vi tillbaka till, en annan intressant grej som vi kunde konstatera. Det här är planerat, och det är planerat ner på en detaljnivå som är från och till häpnadsväckande god alltså, det måste man säga. Jaha,
Förutom att manipulera handlingar på så Swedbank även har förstört och gömt undan handlingar som bedömts vara särskilt känsliga, däribland dokument om tidiga interna varningar angående penningtvättsriskerna i Baltikum. Och ja, vem vet? Det är ju konstigt det här alltså. Och Finansinspektionen har ju aldrig tagit någon för någonting av vikt alltså. Det är ju småskit liksom. Nu är det ju lite bättre, eller så bättre och bättre, men och Ekobrottsmyndigheten är ju samma sak naturligtvis. Så ska man hålla på med den här typen av verksamhet som Nyberg och gänget på Telia med Uzbekistan och Kazakstan och så vidare. Ja, men då är det ju som det är liksom. Då måste ju de här myndigheterna, tillsynsmyndigheterna, vara med på banan och bollen. Annars går det ju inte. Jag menar, det skulle ju motparterna till de som inte tyckte om det här i de här respektive länderna, till exempel Uzbekistan och Kazakstan. Jag menar, det skulle väl bara vara för dem i så fall att tipsa in det här skiten. Men det har inte varit möjligt tydligen, för det har ju inte hänt. Är inte det konstigt? Hur kommer det sig att det inte har hänt? Det är för att det är Stockholms byråkrati det här. Och ingenting annat. Det är den svenska statsförvaltningsmodellen som det här handlar om. Och det handlar om det svenska rättssystem som upprätthåller det här på bekostnad av planetens välmåga till förmån för allt färre. Som tar en större del hela tiden också. Fantastiskt. Fantastiskt. Jaha. Och sen är det ju då, vad ska vi säga, ändå hur dumt ja det kan bli alltså. Det är ju i det här fallet ska man ju säga att DI liksom gör ju vad de kan då, eller kanske inte ändå vad de kan, men man kan säga så här att och ja. Men ja, man Erik Thedéen, han blev ju jävligt arg då så han blev så förbannad så han enligt DIs uppgifter ringde upp och skällde ut minst en toppchef på Swedbank. Okej. Därmed kan man säga att Erik antingen är bland de mest imbecilla människorna som har försökt få ett par skor på rätt fot alltså. Eller också är det så att Eriks moral är av anmärkningsvärd natur i förhållande till vad allmänheten har uppfattat. För så här, förutom att försöka ta till brösttoner har FI, alltså Finansinspektionen, få verktyg att hantera en situation där motpartens samarbetsvilja sviktar. Alltså, de som har begått brott och överträdelser av lagar och förordningar och har bristande samarbetsvilja, alltså, kan man inte göra någonting åt. Och då undrar man ju så här, men vänta nu här, var inte han chef då, men hade han missat att de inte hade några befogenheter? När upptäckte han det liksom? Egentligen, men det blir lite retoriskt. Det blir ju naturligtvis jättedumt, bara så. Hur kommer det sig att, varför första dagen på jobbet alltså, och han missar alltså vilka befogenheter myndigheten hade att agera i olika sammanhang? Ja, men låter det helt seriöst verkligen? Tycker de alla det? Nej, det är inte alla. Jag vet att många, ni till exempel, tycker inte det låter dugg seriöst. Det är så jävla dumt som man tror inte det är möjligt ens. Men det är möjligt. Det är svenskt. Det är Sverige. I den här tiden. Nu. För nu kommer ljus från verkligheten. Och när människor ser det. Ja, det är inte många som tror att chefen för Finansinspektionen trodde han skulle ringa till Swedbank som hade tvättat rätt många miljarder alltså, sådär. Och förmodligen var ju inte allt uppe sådär. Eller helt säkert var inte allt uppe, garanterat, för det är inte uppe än, ja. Och så skulle han skälla på dem då, och då skulle de springa ner i källarvalvet och plocka fram de här handlingarna igen då, eller hur tänkte han alltså? Det är någonting som inte är riktigt som det ska vara här helt enkelt. Och ja,
De fick till slut hitta det jävla kassaskåpet i alla fall, men värdet av det kan ju ifrågasättas då, eftersom FI först berättade att de ville titta i skåpet och sen tvingades vänta en längre tid utan uppsikt över skåpet då. Ja, det går inte att utesluta att någon under tiden plockar bort sånt som man inte ville att Finansinspektionen skulle hitta. Men alltså, ja, det här är så här, och det här är alltså det man förväntar sig att då den svenska befolkningen ska ha förtroende för. Jag menar, det går inte att ha förtroende för en chef och en myndighet som inte har en aning om vilka befogenheter man har. Det är helt omöjligt alltså. Det är helt omöjligt. Det är optik det. Det går inte att säga. Det är talande optik. Den bildar ord av sig själv. Alla klarar av att förstå det. Det är som att ha poliser som inte har en aning om vad de får göra och inte göra. Hur skulle det sluta liksom? Och det var okej också dessutom. Jaha, ja, men det blir säkert bra på slutet. Det tror jag. Jaha, och vi får väl anta någonstans att några till människor faktiskt förstår att det här är ju inte riktigt rimligt alltså. Det är i högsta grad orimligt då. Ja, och från bankens sida nu så har man ju då, ja, betala sina böter helt enkelt och förra historiska tillkortakommanden då på 4 miljarder spänn, och det kan man ju säga är naturligtvis typiskt svenskt, och att det blir så en mera symbolisk summa i det här fallet, det får vi nog se ur perspektivet att the best is yet to come alltså. Redan då alltså visste man var det här skulle landa. Så helt säkert. Det är alltså ingen tillfällighet att det handlar om Swedbank, SEB, Ericsson och så vidare i det här. Det är liksom inte någon... Och återigen i det här. Jag ska väl säga först som sist då att det här med kosmoskatterierna, det är blir lite bättre, och några av er är ju faktiskt vuxna nog och säga att det är kanske bättre att hålla sig till de sakliga grunder som faktiskt gäller i det här, som är påvisbara storheter åtminstone i resonemangen, och används av argument som hör hemma där då. Kan man ju tycka är bra när folk inser faktiskt. Det ska ni faktiskt ha en eloge för. Och det är ju rätt många av er faktiskt som ja, hör av sig och tycker nog att vi kanske skulle hålla oss på det vi kan påverka och så vidare. Det är ju inte så mycket idé att sitta och vänta på någonting som vi faktiskt inte vet existerar. Så skulle det visa sig att det existerar, fine, då är det ju så liksom. Men intills dess får vi nog finna oss i att agera i den hage som vi så att säga vet existerar. Så då, alla jagar Swedbank med andra ord i den här delen då. Och man får väl... Nästan, den här kronologin kring det här, vad som har hänt, det är ju nästan omöjligt att missa det här. Och sen om man ser det i ljuset av att man faktiskt inte har några befogenheter värda namnet ens. Ja, men är det så konstigt att de aldrig får fatt någon? Och om de som har begått de här övergreppen eller förbrytelserna mot lagar och förordningar inte vill samarbeta, alltså, jag vet inte... Resonemangen nu, det börjar ju bli riktigt dumt. Så, men det är ju som det är. Och den här TD:n, alltså vad är det för någonting? Är det en fågel eller fisk alltså? Ja, någon fågel är det väl inte, utan det är väl en skadskjuten kråka i så fall då. Man hamnar ju knappast på den positionen om man inte är så att säga rakt igenom planerad av den sida som motverkar den djupa staten, men det är svårt att se att det är så. Han har faktiskt haft ett liv tidigare också. Men, det är i alla fall som det är nu. Och någon ställer frågan, varför är inte hela Swedbanks styrelse med flera gripna? Ja, det här med frihetsberövanden. Det är väl som det är, va? Det fungerar ju inte riktigt så. Om man ska röka ut det här, då kan man ju inte börja med att låsa in eller avrätta Hillary Clinton och sådär. De som har kommunikation med Hillary Clinton kommer naturligtvis upptäcka att den här kommunikationen, den känns annorlunda, den har förändrats och så vidare och så vidare. Och de kommer börja sopa direkt. Och det är ju också så här illa nu.
Och med, så att säga, avseende på det vi just pratade om i det här. För den djupa staten har naturligtvis inte varit så jävla korkad som inte har använt det här modus operandi hela tiden. Eller det är liksom ett standardförfarande naturligtvis. Man skapar ett regelverk för en myndighet, en institution och så vidare. Just för att den ska kunna göra ingenting helt enkelt. Och den verksamhet man själv tjänar på i det här. Ja, och då kan man väl tänka sig då så här att jo, men om det nu är så jävla illa, är det någon stor finess med att börja gripa de här då? Jag menar, då måste man ju ha den rättsliga spelplanen klar. Då måste man ju ha då, så att säga, en strategisk planering för de rättsliga processer som kommer. Alltså strategisk processrättslig planering. När kan vad tänkas kunna få juridiska konsekvenser i en riktning man önskar? Och där är det ju återigen det här. Och då kanske det måste bli stando till exempel. Det måste ta tid, ta stopp, vidgas perspektiv för att kunna få ett större djup i betraktelsen. Det är ju liksom viktigt det här nu. Och då går det kanske inte att göra de här filmiska, eller vad vi ska kalla dem för då. Nu måste de frihetsberövas och mördas och bla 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 liksom. Jag menar, om de är mördade nu och sen deras, så att säga, roll har en påverkan på kringliggande rättsliga processer i det här. Jaha. Och då är han avrättad, eller hon är avrättad, och där är jag. Ja. Ja, som sagt, det här sitter djupt, och då får man nog finna sig i att det tar en stund att veckla upp det också. Så är det också. Och dessutom är det ju som så att det här systemet är ju av den naturen och karaktären att det har formaterats människor under lång tid. Och det är kanske inga, eller rättare sagt, det är moraliska mikrober helt enkelt. Det är vad det är. Och de här moraliska mikroberna, det är vi människor i en stor utsträckning i vart fall. Och vi har en jättestor förkärlek för materialism i det här. Och ändå ska vi ha då en samfunktion då i form av ett samhälle. Ja, samhällelighet liksom. Jaha. Och då ska vi tänka främst på oss själva. Och det här har ju gått till avgrundsdjup dumhet i Sverige. Vi har ju talesätt som sköter själv och skit i andra. Det bygger vi samhälle på. Ja, och så vidare. Och sen har vi de här då, alla ord som har med, över tid och inlämmas i språket. Och som har då fått olika typer av betydelser och innebörder i det här. Och det påverkar hela tiden det här. Det mal och mal och mal och mal hela tiden. Och det är effekten av det där. Det är inte liksom... Och då kan man ju tänka sig, men vadå, ska vi avrätta bort det där då? Vi avrättar den där och den där och den där och den där. Så blir allt det här andra. Alla andra människor blir bra, vuxna. Då blir det kosmoskatterna igen då. Och så vanligt. Det är liksom ett rätt så barnsligt resonemang i det här. Det kommer inte att fungera. Och jag ska passa på att önska det här gänget som håller ett event i anslutning till Arlanda där under helgen. Lycka till med det där, och det kommer utländsk folk. Jag fick inte ihop logistiken, ska jag säga. Det blev lite hastigt på, om jag uttrycker mig som så då istället. Men ja, nog om det då. Och... Jaha, nu drar man i handbromsen med båda händerna då. Globala leverantörskedjor rustar för globala chocker när Kina låser hamnar i jakten på covids nollpunkt då. Och toppekonomer, ja, jag vet inte vad vi ska säga om toppekonomer just egentligen. Hur som helst, de här toppekonomer varnar för att globala ekonomin kan vara på väg mot alla moders chocker när omikronet då, eller morikon, eller
Ja. Alltså, moronic är ju liksom, man tycker ju att nej, men okej, visst. Sprider sig över Asien då, särskilt Kina, då störningar i tillverkningen kommer att vara oundvikliga, säger Bloomberg då. Ekonomerna från HSBC då, knarkbanken, det är ju hedervärt folk alltså då, och säger att krisen kan vara tillfällig, skulle man hoppas, men ändå enormt störande. Kina, ja, har varit särskilt aggressivt när det gäller att driva sin covid-0-politik, alltså mitt i punktutbrott av omikron i situationen och tidigare delta, har myndigheterna inte tvekat att stänga ner miljontals människor i landets enorma städer. Ja, hur är det här Kina, den hårda kinesiska diktaturen? Vi har pratat och berättat om den här ambassadören, den första kinesiska ambassadören i väst, som sedermera blev försvarsminister och sen tappade manuset totalt när det gällde sitt militära strategiska tänkande och gav glatt bort, efter att ha varit ambassadör i Sverige alltså, gav glatt bort kontrollen över den kinesiska telekominfrastrukturen, som i och för sig hade varit under kontroll av en och samma firma, ja, sedan 1890-talet ungefär. Fantastiskt. Inte ett öga torrt. Ja, sådär. Och de här olika ismerna är ju vad de är, och de som inte har fattat det än, ja, de har inte fattat det än i alla fall. Men vem vet, de kanske har fattat någonting annat, även om det kanske är svårt att tro det i alla fall. Ja, det här är en jävla stor förändring som kommer. Den är enorm alltså. Och folk tappar fotfästet om man kör det här för snabbt. Jag återkommer till det, jag tjatar och tjatar och ja... Jag tar lite olika nyanser varje gång på det här, för att det är så. Det går inte att ta det här. Alltså det blir gud i helvetet på jorden liksom. Så om folk tappar fotfästet totalt värderingsmässigt. Det finns ingenting som längre är vad de har uppfattat. De har inga kopplingar längre. Ja, men då är det som det är, och då kommer det att bli som det blir. Då blir det som det blir. Och det är ingen av oss som önskar det i det här. Det kommer att bli helt fel. Garanterat. Det är ingen som vill uppleva det egentligen. Jaha, och hur var det nu med den här figuren Ray Epps där, som har figurerat på massor med klipp på nätet alltså. Han som stod och uppviglade, vi måste storma, och han höll på som fan. Hur var det där egentligen? Ja, och FBI ville inte svara på frågor om han tillhörde FBI på ett eller annat vis i det här. Det var konstigt, märklig historia där. Och det var ju han, den där skäggen, va? Det där är lite speciellt alltså. Ja, han som var Stacke Karlsson där. Som sa liksom att det här med terrorister, det var ju de som angrep poliser och sånt där, och det blev ju lite tokigt där. Men å andra sidan så är han ju rätt noga, kanske den som är mest noga. Han är tydligen aspirerat för att hamna i högsta domstolen, så han är ju liksom ingen oämn jurist på det sättet. Han kan nog föra, ja, eller sin språkbehandling både i svår och medelsvår terräng faktiskt, flytande. Det skulle jag säga. Ja, det där är lite udda. Men nu gör man så här i alla fall då, det här gänget då, demokratgänget då, som, ja, den här kommittén då, som inte är någon. Det är ungefär som Kungliga kommissionen då, den som ska utreda från svensk sida, skulle utreda Krüger-situationen då nere i Paris där. Och det var ju ingen kunglig kommission och ingenting annat, de bara blåste ju på liksom så här, så ja, hej och hå. Ja, men hur som helst, den här januari 6-kommittén då, den har då stämt in olika företag då, till exempel då Twitter, Reddit, Google och Facebook, och för att se hur de här flödena har gått, och till exempel hur man har spridit då desinformation i det här.
Men hur går det om det visar sig att den här Ray Epps då har faktiskt jobbat åt och med FBI i det här sammanhanget? Och att de här delarna av FBI har åkt på en riktig stingblåsning, alltså en stingoperation. Vad är det som kommer fram då när man börjar mäta i Google och med i Facebook och Reddit och Twitter och sådär? Vad är det som kan komma fram då? Ja, men det skulle ju kunna komma fram att det faktiskt är FBI då som har hållit på med det här och riggat och grejat och haft, och att det faktiskt är Antifa utklädda till Trump-supporters. Sådär. Det skulle man ju kunna säga. Det finns ju i alla fall en uppenbar risk för att det är så. Det är ingen möjlighet som vi ska förkasta ännu. Definitivt inte. Ja, det är mycket nu, och som om inte det räckte med elände här hemma i Sverige så blev naturligtvis statsministern positivt testad för covid-19 liksom. Ja, fantastiskt. Och ja, hur är det där egentligen? Då måste vi sitta isolerad i tider som dessa. Det bullrar om de där 5%. Det bullrar väldigt mycket. Och som vi har sagt, hur den militära strategiska planeringen ser ut egentligen. Ja, det var ju någon amerikan där som försökte sig på det och förklara det här lite grann. Det var kanske inte så lyckat. Det kanske var bättre om man hade fan i det. Eller så var det ju inte det, utan det var just meningen att folk skulle se att det här var inte så särskilt trovärdigt helt enkelt. Nej, precis. Och när man skickar ut Lena Melina så för att beskriva att det går runt ett gäng skyttelassar då på Visbys gator med stridspackning. Ja. Det gäller att visa för Kreml att we mean business. Ja. Och Bolund har också testat positivt. Det verkar ju lite tjurigt det där på något vis med friskheten här. Jättekonstigt egentligen med tanke på att det här PCR-testet inte funkar alls. Det ger liksom fel hälften av gångerna. Både för positivt och negativt. Det är ju fantastiskt det där. Ja. Ja, vi får väl se. Ja, vi kommer tillbaka till det där, så det är ju inte mer än så helt enkelt. Jaha, det är mycket med det här med energi nu naturligtvis. Och ja, det är inte dags för några krigshandlingar egentligen då. Det fattar vem som helst egentligen. Och det är möjligt att man får blåsa upp någonting sådär. Det är väl ingen snack, det kan ju hända. Så, och det kanske behövs också för att få liksom ta loven av den ena missriktade tanken och kanske, eller implementera en mera verklighetsbaserad grund för människors betraktelse av sig själva helt enkelt. Så. Är man liksom en intellektuell snöppeljön, så ja, då får man väl finna sig i att acceptera att det är så då. Och sen får man väl göra om och göra rätt i så fall och börja tänka i rätt termer och banor. Det är ju liksom så. Men det är liksom inget själv, bara nej då, det får inte säga att jag är det ena, nej det får man inte göra, nej. Vad är det vi får säga om vad då i så fall? Och så vidare. Ja, ni märker ju själva hur den här tongången i samhället faktiskt är rätt påtaglig när det gäller den typen av, och det är liksom kränkande. Ja, det är ju det alltså, och vad beror det på då? Och sen implementerar man det här mentalt. Alltså man håller på med en kognitiv formatering som gör att människor faktiskt är, nej men du får inte, jag känner mig kränkt. Du får inte göra så. Det är brottsligt. Så. Och till slut så, ja det är brottsligt. Ja, säger alla. Ja. Jaha, och vad ska man säga? Man vill från amerikansk sida i alla fall inte hålla på med några sanktioner mot USA när det gäller Nord Stream 2. Och det är ju lite speciellt. Men vad är det man gör här egentligen då? Vad är det man gör? Det var underlivsporslinet som gör hans senaste tal där han
då sitter du i halvhysteriskt och står och skriker då liksom att det handlar om en som räknar rösterna, det handlar om en som räknar rösterna, det handlar om en som räknar rösterna. Och vilka som använder sådana här filibustermetoden då, alltså ja, och snacka, till exempel om man körde igenom Federal Reserve Act med hjälp av filibustern där. Ja, de andra hade tröttnat och gått hem och så körde man röstningen efteråt då. Lär det vara enligt, ja, sägnerna ska vi väl säga, men ja. Ja, hur det nu var med den saken. Men alltså principen är ju det. Man kan skjuta upp massa saker genom att folk står och babblar i 14 timmar. Och sen så finns det ingen mer tid. Så, man snackar bort tiden. Och ja, de har, i USA har senaten röstat ner ett förslag om att införa sanktioner mot de företag som står bakom den kontroversiella rysk-tyska gasledningen Nord Stream 2. Och en sak som man kan tänka på det här, de andra andelarna i det här projektet då, det är ju europeiska energiföretag i det här. Mm. Vad blir värdet på de här delarna i takt med att de håller på det här viset? Mm. Och man skulle väl kunna säga så här att ur ett ryskt perspektiv så kommer det ju alltid gå att anföra då att nej, vi kanske behöver mera kontroll, ungefär som ja, aktiebolagslagarna som tvångsinlösen då sådär. Skulle man väl kunna säga då att ja, vi kan ju inte ha en massa europeiska bolag med det här på det viset då. Eller? Då är det lika bra att vi tar det här om det, så kan vi åtminstone föra en enad politik i den delen. Kan någon ha tänkt på de här sakerna överhuvudtaget? Mm. Borde det ens finnas privata oljebolag? Ja, av vilken anledning? Vilket lands territorium är det som ska exploateras som en konsekvens av de här privata företagen? Och hur mycket ska de få skära emellan då på det egentliga, eller på den egentliga realvärdeförädlingen? Och varför? Ja, det är som vanligt en massa frågor här. Som, hur som helst, den här lilla, eller den här skäggiga gubben då, och Stacke Karlsson, Ted Cruz då, och han tycker absolut inte att det ska vara några sanktioner där. Och om vi inte enas idag då, i den här frågan idag, så riskerar Ukraina att helt strykas från kartan, säger han. Och ja, det är mycket med det där Ukraina, och jag tror att Ukraina inte kommer strykas från kartan, men jag tror att det kommer bli stora förändringar. Jag tror att framförallt kommer de krafter som har verkat i de här sammanhangen att exponeras i en helt annan omfattning och utsträckning än vad som har varit fallet. Det är så. Alltså jag tror att Victoria Nuland kommer upp. Alltså jag tror att Robert Kagan kommer upp också. Det fanns en annan Kagan som nyss dök upp också i något annat sammanhang. Någon kanske noterade det. Mm. Ja, som sagt, ja, man behöver lösa den här konflikten, och vi behöver lösa den genom samtal, säger då Tysklands försvarsminister Christine Lambrecht. Och på torsdagen då igår. Och för hon varnade för att blanda in den rysk-tyska gasledningen i diskussionerna om Ukraina-konflikten. Jaha. Allt sitter ihop, verkar som. Mm. Och Kazakstan. De har visst haft att göra med Biden också då. Och Bidens son. Precis som Ukraina. Och det är samma telekom och infrastrukturella kontroll på båda. Mm. Jaha. Ja, men det kanske inte spelar så stor roll helt enkelt. Ja, och det blir ju allt mer uppenbart för nästan alla egentligen som orkar anstränga sig. Det är ju det som är problemet, att folk inte orkar anstränga sig alltså. Och Donald Trump, han schemalägger då ett möte då till imorgon i Arizona. BB-39, det gamla slagskeppet och så vidare. Phoenix, Rising och så vidare i det här. Det kommer en massa saker nu. Massa saker. Jaha, och vi som sagt, Carl Bildt är som han är, och
Djokovic, Eva Hanni är och i den konfliktzon som Restjugoslavien utgör spelar båda två på varsin sida om staketet nu i det här. Och ja, vi får väl se hur lång tid det här kommer ta, och vi får väl egentligen hoppas på så lång tid som möjligt så det går så friktionsfritt som möjligt, att människor hinner tänka efter och förstå samtidigt då som vi önskar att det går så snabbt som möjligt. Vi önskar inte folk lidande på det viset, det är ingen mening. Samtidigt som vi förstår att visdom är bara helat lidande i det här. Så det måste till. Men det är ingenting som vi gläds åt. Vi hade hellre sluppit allt det här. Så. Jaha. Vi kan nog utgå ifrån att det inte bara är engelska prinsar och amerikanska covid-experter, alltså Fauci till exempel då, som har sjungit upp sig nu då rätt så rejält inför det här vad som komma skall då. Och ja, de nationalistiska partierna skruvar upp den nationalistiska retoriken. Det är liksom spelet det här, säger Carl Bildt inför valet i Bosnien i oktober. Och NATO hade en gång i tio år startat med någon liten utredning angående Charlie Picture där, så angående en massa konstigheter med organhandel faktiskt. Och ja, det blev inte så mycket med det, så vitt jag förstår det. Mm. Har jag hört talas om. Från initierad källa då. Och ja, den som startade utredningen nog räknat också. Ja, det säger den tidigare statsministern, i alla fall utrikesministern Carl Bildt, i en intervju med Svenskan alltså, och Svenska Dagbladet. Det råder en påtaglig politisk kris, men det är varken den första eller sista politiska krisen i Bosnien. Nej, men han har ju faktiskt ställt till det där jättebra och jätteduktig på det här. Eller var det nu han inte är eller är. Sådär. Jaha, Carl Bildt har haft flera internationella uppdrag, det har ju gått igenom tidigare då. Vad ska vi säga? Ja, Daytona-avtalet är hans barn då. Det är inte hans, men i alla fall. Han har administrerat fram det då i någon, en eller annan omfattning. Och han är rätt så förvisad om att det blir inget krig där, och det är ju också rätt så självklart. Alltså det finns inga resurser för sånt här. Och det är ju samma sak när det gäller då, man pratar om de här väpnade konflikterna. Vilka är det som ska göra vad rent strategiskt operativt, strategiskt militärt operativt? Alltså, vilka ska göra vad i det här? Och vad ska det leda till sen? Alltså, om det var kulisser för det här, så är det inte mindre kulisser nu med de här 5% kinetisk militär verksamhet. Och det är fortfarande de där 80% informationshantering som har den uteslutande största betydelse. Alltså. Så är det ju. Ja, och ja, jag vet inte. Vad då är, när det gäller Serbien och det här, så är det naturligtvis, man har inte missat att det är som det är från då den djupa statens sida. Där har man ju motarbetat, så det är naturligtvis att Serbien är splittrat i det här också. Det finns ju ett antal serber som faktiskt förstår vad det här handlar om och vilka parter det är som egentligen är inblandade i vad. I vilka utvecklingsskeden. Det är ju självklart. Alltså. Men så finns det ju serber som är som svenskar. Ett antal. Alltså. Så var den stora massan nog räknat. Man vågar gissa på att det är ungefär 80%. Om man ser det som så. Alltså. Om man nu ska dra Pareto-siffror över det, så är det väl ungefär så det ser ut. Ja, ja, som sagt, det blir inget krig av den art vi har haft tidigare, och det är gränsande till uteslutet så länge han har sig till och med. Och här någonstans får man väl börja fatta att det är sing time liksom på gång. Så, det här är Carl Bildt vi pratar om alltså ändå. Så det, ja. Och man frågar då, och jag undrar egentligen det här som jag... Det här, jag tog det exemplet häromdagen alltså, på om det var förra myset eller om myset innan, och jag pratade om den här Ingmar Bergmans, den här Sommarnattens leende, och den här greve Malcolm och advokaten Egerman träffas då hemma hos Maram Armfelt då, och
ja, advokaten har ramlat i en vattenpöl och varit blöt, och han har lånat en nattrock då, eller ja, nattskjorta då av då Mademoiselle Armfelt då, som är då teatris då, eller primadonna då. Och ja, och det här råkar vara greve Malcolms nattskjorta, och det blir ju stelt och tråkigt då sådär när de möts varandra, för de är båda älskade till det här primadonnan då. Och det är ju lite grann så här med krig. Blir det krig, frågar ju då advokaten Egerman då. Och ja, varför skulle det bli krig? Och då frågar de greve Malcolm, och då Egerman svarar, ja, varför skulle det bli krig? Så det händer något konstigt här. Och ja, vad talar, då frågar Svenska Dagbladet så här, ja, vad talar emot att det skulle bli ett nytt krig? Vad skulle det vara bra med ett nytt krig? Eller vad skulle vara bra med ett nytt krig? Ingenting. Människor som upplever krig vill inte uppleva det igen, så jag svarar Carl Bildt. Ja. Det är konstigt. Vilken insikt. De kanske kollar på Sommarnattens leende. Eller? Bergman fattade att krig var rena kulisskonstruktioner. Det kan vi ju vara helt säkra på. Ja. Det fattade greve Malcolm. Det fattade advokaten Egerman. Det fattade Carl Bildt. Mm. Det fattar Svenska Dagbladet. Plötsligt. Förstår alla. Ja, det är väl lite speciellt, får man säga. Det är lite annorlunda i alla fall. Så har det inte varit så alltid, kan vi ju säga. Ja, och ja, Carl Bildt är kallsinnig mot krav på att, eller, som att det internationella samfundet borde öka sin militära närvaro i Bosnien för att avskräcka från att ett politiskt krisläge skulle kunna leda till våldsamheter. Men vänta nu här alltså. Vad är det här snubben som låter det som Carl Bildt? Inte riktigt va? Inte, han är ganska stor NATO-entusiast, måste man väl ändå säga. Han är inte den svensken som är känd för att ha minst entusiastisk NATO i alla fall. Så kan vi, det måste vi kunna vara eniga om, tror jag. Det måste hela befolkningen i det här landet kunna enas om, att han är inte minst entusiastisk till det där. Han sitter ju faktiskt i Atlantrådet också, Atlantic Council där. Så. Mm. Han är ständig medlem i de här olika, eller ett antal av de här olika, trilateraler och Bilderberg och så här. Mm. Precis som en del andra företagsledare är förresten. Mm. Kan man ju tänka på också. Så att de känner varandra, det är så. Fast de inte känner varandra. Ja. Mm. Nej, det är mycket anmärkningsvärt när Carl Bildt börjar låta så där. Då känns det som att någonting är på väg över spången, helt enkelt. Eller ån. Ja. Och Putins strategiska, vad är det, svenska ställer frågan så här: vad är den ryska presidenten Vladimir Putins nästa steg, tror du, ställer en fråga till Carl Bildt. Och han svarar så här: Putins strategiska ambition är helt klart att återta kontrollen av Ukraina på ett eller annat sätt. Och i någon mån så kan man ju säga så här att Ryssland vill nog inte ha att den djupa staten ska hålla på det här viset som de har hållit på hittills. Det är ju liksom inget bra för, faktiskt inte för någon, inte ens för, nej, för ingen, för någon egentligen. Det är de som inte begriper att det är dåligt för dem, de begriper ju inte det, men det är inte bra för dem ändå liksom. Ja. Och ja, intentionen är klar, helt enkelt. Och ja, är det möjligt för Putin att nå det här? Det vet man alltså inte, men intentionen är helt klar, tycker han då. Och det är väl lite grann så med Carl Bildt faktiskt i det här. Ja, det vet man inte hur det ska gå att göra det här för ryssarna, säger man. Men vem vet, de kanske har koordinerat det här med amerikanerna. De kanske har koordinerat med kineserna, de kanske har koordinerat med folk i Kazakstan. De kanske har koordinerat med Recep Tayyip Erdogan och
Lukashenko kanske, vem vet. Det kanske finns flera parter som är intresserade av att motverka den djupa staten på ett globalt plan. Mm. Dock inte Carl Bildt då, kan vi väl säga. Det är säkert. Ja, och det är ju lite tragiskt det här med brittiska kungahuset i sin exponering nu i det här. Det är ju men det måste vara så. Det är för många människor som tycker att det där inte är så dumt och dåligt sådär. Så att det måste nog till det här. Alltså det är prinsarna Charles och William alltså som ligger bakom det här beslutet om Andrew. Där att han ska kläsa av då allt viktigt egentligen sådär. Men som sagt, frågan är om inte det är en del av en större utveckling. Faktiskt. Han om någon måste ju känna till en del. Det måste han ju göra. Och vem vet, han kanske tyckte om Diana Spencer. Och tyckte att det där var tokigt och dumt. Mm. Det lär visa sig och vi är i härad för att få se det här. Så. Som sagt, stor cyberattack mot flera myndigheter i Ukraina och det är de gamla vanliga misstänkta ryssarna då som ligger bakom det här enligt svenska medier då och indirekt. Jaha, och var inte förvånande, eller Hultqvist, inte förvånande om det var Ryssland, säger man då. Och det här som sker nu med den här mobiliseringen, vad är det där för något egentligen? Mm. Hur är det med svenska poliskåren? Don Eliasson och gänget. Är det tillräknat lite där? På det viset? Eller är det genomruttet? Ja, det är nog mer åt det senare i alla fall, verkar det som. Det finns absolut många som gör sitt bästa och så vidare. Men det finns också många av dem som tycker att det här går inte så bra. För det verkar vara som att man som polis blir motarbetad av systemet. Tänk om det är så att det är faktiskt meningen att de ska uppleva just den känslan, upplevelsen. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så. Eller kan inte det? Jo, det kan. Det kan vara så. Jaha. Och det är ju en hel del olika saker som man ska kanske komma ihåg nu. Och Viking Lines färja ur trafiken månad efter kollision körde in i kajen. Och det här var väl lite udda i Helsingfors då under onsdagen, skriver Huvudstadsbladet. Händer sånt där egentligen bara? Nej, det gör det ju inte det. Det finns rätt många säkerhetssystem på sådana här kärra. Alltså. Det är så. Mm. Det där är konstigt. Mm. Hon blir borta en månad då. Ja. Mm. Kanske blir en händelserik månad. Kan det vara så? Mm. Ja, det är ju bra att tänka på. Mm. Mm. Och i svenska Calcutta där så har man just, det här är liksom sådär lite lustig pryl alltså. Allting går igen och, eller gör det verkligen det? Eller om inte, varför gör det inte det liksom? Och det här är lite intressant sådär, därför att det ska bli en ny klädaffär i Birsta City i Sundsvall. Och det, vad håller han på med nu när han förvirrar det här liksom? Ännu mer än vanligt liksom. Nej, jag vet inte ändå alltså. Den heter Wallenberg ska den heta. Mm. Kanske det är viktigt med symboler. Man kan ju säga så här. Om den här klädbutiksinnehavaren heter Wallenberg, eller hur nu är. Och finns det en annan poäng, en pedagogisk poäng med det här? För namnet Wallenberg, får man nog säga, löper en rätt så påtaglig risk för att bli förknippat med rätt dåliga saker under överskådlig tid. Så. Är det någon gång man ska försöka förhindra att det här så att säga går överstyr då?
Alla som heter Wallenberg ska ju inte behöva byta namn då, eller? Ja, det är väl ungefär så. Det fanns ju inte så många Hitler kvar sen efter Adolf Hitler, helt plötsligt. Nej. Men man måste komma ihåg, faktiskt. Man måste minnas för att inte upprepa historien. Det är så. Och det är viktigt att tänka på. Helt klart viktigt dessutom. Så det är väl lite så att det ska man vara medveten om. Man ska vara medveten om i Sundsvall då den roll som vem har spelat historiskt sett i de här sammanhangen. Med allt ifrån tungvattentillverkning i Ljungaverk till Gud vet vad alltså. Ja. Det är gränslöst i princip. Jaha. 512 stycken heter Wallenberg i Sverige kan man ju lägga till då. Och ja, som sagt, Citigroup, ja, de har fått 99% av sin stab då, eller sin personal att vaxa sig då. Mm. Som sagt, Citigroup är lite speciellt alltså. Och de har en historia i de här sammanhangen som inte exakt går av för hackor då, särskilt den här Mitchell då, då som var välbekant med familjen Wallenberg. Ja, det är som det är, det sitter i väggarna rakt av. Jaha, och jag vet inte, det här med, ja, vad ska jag säga, det Tegnell då, och så kan karantänreglerna ändras. Och ja, det börjar ju då, som någon förtjänstfullt skriver, det börjar ju likna soppa kokt på en spik nu alltså. Och det är klart, som vi sa senast nu, att Tegnell har ju intressen i läkemedelsindustrin, precis som Matti Sellberg. Och det är ju bara så. Och precis som Fauci har. Det är bara så. Och det här kommer att exponeras. Det är också så. De pengar de har de gjort på bolag registrerade eller noterade på Nasdaq. Mm. Och så vidare. Då. Jaha. Och ja, jag vet inte. Det här med vår kära försvarsminister är ju liksom, det är ju lite eljest kan man väl säga. Och jag vet inte om Peter Hultqvist egentligen är värd att lägga så mycket tid på det viset. Men det är möjligt att många tycker det. Och ja, vi har hållit på och vi har ältat Peter Hultqvist till, jag vet inte, gud och förmannelse. Tårögd leda, skulle man väl kunna säga. Och jag tror nog att det här är på väg att lösa upp sig för hans del nu. Jag tror inte han pallar särskilt mycket längre i det här. Det är inte så att Magdalena Andersson var sysslolös annars på Folk och Försvar. Nej, det var inte så. Det är nog så att Peter Hultqvist håller på att bli lite, ja, matt i spänsten helt enkelt. Ja, efter vågen kan vi se efter hur vi klassar covid, säger därför också Tegnell. Och vilket då innebär, ja, vi kan se över om covid-19 ska fortsatt klassas som en samhällsfarlig sjukdom, säger statsepidemiologen Anders Tegnell. Det här sker parallellt med att Tony Fauci gör bort sig och så in i helvete i USA. Och är ju liksom en millimeter från att få löpa gatlopp. Men, det var han ju förra veckan också, det var han också en millimeter nästan. Mm. Men det fortgår ändå. Det blir mer och mer tydligt, optiken blir mer och mer klar. Optiken börjar tala, den får ord. Människor kan sätta ord på optiken.
bilden är talande. Alla ser, alla förstår. Om de anstränger sig. Så är det. Ja. Och konstigt att det just är Tegnell som håller på det här viset. Mm. Matti Sellberg. Märkligt. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja. Och nu kanske vi inte ens behöver klassa det längre som så farligt. Nej. Jaha. Hultqvist och EU dömer ut ryska krav som oacceptabla. Hultqvist menar att det råder enighet inom EU och säger att kraven inte är förhandlingsbara. Det handlar om respekt för nationers rätt att fatta sina egna beslut i Europa, säger han. Och sen ser och låter lite vingligt ut utan manus nog naturligtvis. Det är ju lite grann det som jag var inne på här. Att det, ja, han kan ju prova och fråga den där djupa staten han brukar prata om på nyhetssändningarna annars. Hur är det här egentligen? Är han sliten nu, tror jag? Pallar han mycket längre? Men jag har svårt att tro att han kan så jävla mycket som är värt att... Även om han börjar sjunga så... det verkar jävligt... Han känns... Alltså, nej, jag tror inte det blir så bra om han har vet för mycket. Jag tror det verkar dumt, alltså. Ja, och... Sverige är ju naturligtvis en särart i de här sammanhangen, och det beror ju på just att vi är där vi är i den djupa statens struktur då. Och då blir det så här. Boris Johnson, han håller på med festskandaler, och det där är ju naturligtvis bröd- och skådespelshistorier, alltså det är teater rakt av. Så. Men det är det här med vad Boris Johnson egentligen försöker åstadkomma för någonting, va? Han vet hur man spelar för att vinna, men frågan är vad han ser sig vinna, eller vad är målet? Kan han ha en idé om att det här med samväldet kanske inte är så där riktigt jävla hundra i alla lägen? Kan han ha det? Hur gör man för att komma loss ur den här situationen? Ja. Jag menar, ett land byggt på de premisserna som man har byggt Storbritannien på. Och man har så att säga en självförsörjningsgrad som den ser ut som den gör. Vad är liksom utsikterna för det där framgent överhuvudtaget? Mary Poppins är en bra film att kolla på. Den här banksången är mycket, mycket begåvad. Ja, det kan man ju tänka på. Och man säger från den amerikanska högsta domstolens sida då nej till det här med att då företag ska kunna tvångsvaccinera sin personal. Alltså, det är ju lite sådär. Mm. Och det kanske väcker en tanke på hur det är egentligen i Sverige. Hur ser det här ut? Hur ser det svenska rättssystemet ut? I olika sammanhang och ur olika perspektiv. Jaha. Vi har en massa, vad ska vi säga, vacciner, och i Afrika är man inte intresserad av de här vaccinerna nästan överhuvudtaget. Man tycker att nej, det verkar dumt alltihopa. Och ja, tråkig historia kanske. Varför? Vi tog upp det förra gången. Varför är det så? Varför har man den inställningen? Varför har de här länderna sån konstig inställning till det vi tycker är så bra? Varför tycker inte de det är bra? Eller? Ja, man kan ju undra faktiskt över det. Till och från. Jaha, försvaret kallar in reservofficerare. Och det här är ju lite udda, måste jag väl säga. Det lilla fåtal som finns kvar då. Men ja, det moderna kriget är ju vad det är. Och nu handlar det om den här 5%-teatern alltså. Och ja, man säger från militär sida då att åtgärderna på Gotland handlar både om synlig och dold verksamhet från försvarets sida. Men det handlar inte bara om Gotland utan om flera andra delar av landet. Jag använder de resurser jag har för att kunna vara närvarande. En del syns, men ja, en del syns inte, men definitivt på ön, ja. Och man får väl, ja... Men vad ska de göra för någonting, de här?
Ja, men de amerikanska gröna baskrarna har varit där att träna hemvärnet. Och svenska polisen verkar inte vara tillräknelig. Och sen har vi köpt in massor med militärpolisbilar i landet. Och sen har Hultqvist åkt runt och skrivit samarbetsavtal med andra länder. Mm. Och det här handlar om en global folkbildningskampanj. Och inför all den här soppan som varit efter valet 2020 i USA, så sa många, det finns bara en militär lösning. Men för att ha en militär lösning sådär, då måste man ju på något vis mobilisera militär också, för att man ska kunna skapa den här situationen där det finns militär ute. Ja. Kan någon ha tänkt? Vad sa vi om det med kärnan? Ja. Och det här med det svenska högbordet. Värdelöst. Helt jävla värdelöst alltså. Och det kommer visa sig. Det där med att lyda order och gjorde bara mitt jobb. Nej, det kommer inte duga som ursäkt. Så enkelt är det bara i den meningen. Jaha. Coronakommissionen anser sig nekas viktigt underlag. Vi är störda och pressade. Regeringskansliet har nekat Coronakommissionen att ta del av underlag som ingår i pandemihanteringen, däribland minnesanteckningar från möten, skriver Dagens Medicin. Kommissionens huvudsekreterare Joakim Sundegård säger till Ekot att det är anteckningar som man behöver för att se hur olika typer av beslut har fattats. Vi är störda och pressade av det faktum att regeringskansliets agerande har gjort att vi fått mindre tid för att fullfölja den uppgift som regeringen har gett kommissionen. I ett skriftligt svar skriver regeringskansliet att man har en löpande dialog med kommissionen och att den har fått en stor mängd uppgift och handlingar. Nu är ju inte då kommissionen av samma uppgift, men det är ju klart att regeringskansliet får ju tycka vad de vill. Men så lägger man, är det så här också, personliga minnesanteckningar som tjänstemän kan ha gjort är dock inget som regeringskansliet förfogar över, enligt svaret. Vänta nu här. Det är inte bara Thydén som inte har en aning om vilka jävla befogenheter han och hans myndighet har. Nej. Utan här har vi dessutom ett system där tjänstemännen alltså då kan då helt enkelt göra personliga minnesanteckningar. Jaha, och de är därmed också befriade från allmän insyn i det här. Jag menar, är det någon som på allvar tror att inte det är gjort med uppsåt? På temat hur djupt sitter korruptionen i Stockholmsbyråkratin. Men det är inte gjort med flit här alls. Jag vet ju, många har ju liksom hört av sig. Det är ju fan otroligt vad de håller på i USA med. Det är så jävla noggrant med liksom hur det bokförs, olika förhör, vem har man ringt och alltså allting från klocks. Alltså jättenoga är det med allt det här. För att det ska finnas en rättssäkerhet värd namnet. Men hur verkar det då med såna här, ja ni vet, med 302-orna då till exempel, när det gäller de här FISA-grejerna till exempel. Ja, och men här då i Sverige då, personliga minnesanteckningar som tjänstemän kan ha gjort är dock inget som regeringskansliet förfogar över, enligt svaret. Nej, men så praktiskt. Det är ingen risk att det mesta hamnar i den slasken. Eller? Aha. Ja, men ni hör ju själva, det handlar om det svenska rättssystemet och inte till så liten del så måste det här så att säga göras om rätt rejält faktiskt. Jaha,
En annan variant som dök upp igår, det är alltså när 130 anställda varslades via förespelad video. Och det kan man ju tycka är lite halvklent då från företagets sida då, när man så att säga, inte en enda millimeter ryggrad helt enkelt. Så. Och det här, eftersom det är så satans jävla dumt, vad är tanken? Vad ska de opinionsbildande effekterna? Tänkte vederbörande, vi skickar det här brevet, eller det här, 130 varslades med en förinspelad video. Det kommer nog inte i tidningen. Och på nätet. Och på tv. Nej, inte alls. Nej. Eller också så gjorde det ju det. Mm. Och det kunde man inte räkna ut då, menar man. Jo, man kunde det. Helt säkert. Helt jävla säkert hugget i sten. Jaha, och nu är det slut med de här färgrevolutionerna efter Kazakstan. Och det här är ju en jättesoppa naturligtvis. Och den innehåller allt ifrån Miljöpartiets gråvargar till, jag vet inte vad, som hela varvet runt till Investor och tillbaka då till Sverige igen då. Och det är hela Mellanöstern och det är hela jorden i det här. Och det här har ju naturligtvis hållit på hur länge som helst. Det är så. Och ingenting annat. Vi har en hel del att se fram emot, kan vi ju säga utan att överdriva. Och MI5 då, som är inrikesdelen av den brittiska underrättelsetjänsten. Ja, de säger då att en kinesisk agent tros ha verkat i parlamentet och tänk vad konstigt. Hur kan det där vara? Vad är det här för kines då? Känner han Jack Ma? Eller? Han kanske känner Börje Ekholm som sitter i Alibaba. Eller hur? Ja, men ni förstår själva. Det här är mer och mer beskrivande för varje sekund som går. Det blir mer och mer tydligt. Bilderna börjar tala för sig själv nu. Nu behöver man knappt kunna så många ord längre för att det här ändå ska vara klart. Eller bli självklart då, som vi brukar uttrycka det då. Och som sagt, det är det här historien med Ukraina och hackning. Ja, vad är det där för någonting? Tänk om det där hackningsgänget är infiltrerat. De har gripit ett gäng där alltså. Tänk om de är också med i stingoperationen. I det här. Mm. Kan det vara så? På något sätt. Ja, det lär vi få se helt enkelt. Jaha, och Regeringen måste frånta sina extraordinära rätt att besluta om restriktioner, skriver man då i Omni då. Och jag vet inte om det är jätteoväntat nu att Liberalerna går ut och kör den här resan. Kristdemokraterna är ju som de är också i det här. Det verkar ju som att det politiska klimatet håller på att spåra ur totalt. Och vad händer då? Ja, då blir ministrarna covid-sjuka i omikron. Okej. Okay. Mm. Det vill fan till att man tror att ingenting är planerat i något som helst sammanhang med avseende på att det faktiskt händer väldigt många saker som faktiskt skulle kunna hänga ihop väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så. Det är ju snällt sagt i alla fall. Så. Har vi inte sagt för mycket i den delen heller. Nej. Och jag vet inte, det här med prinsen, han blir av med alla titlar och så vidare och militära grader också och kommer inte åta sig några offentliga uppdrag och han försvarar sig i fallet som en privat medborgare. Frågan är hur det är med så att säga, den rättsliga grunden för det här med kungligheter och monarkier till exempel. Och det är ju så att säga själva, om vi ska kalla det för den konstitutionella grunden, det är ju själva grunden i en monarki, är ju själva kungligheten då i det här. Och sen är ju resten en påbyggnad. Och det där är ju lite speciellt alltså. Det här med hur det här fungerar, det får man säga.
Och det här med maktdelningsprincipen, om man förklätt det här till något konstigt då, som heter folksuveränitetsprincipen, och ja, och man kan inte så där klaga på den verkställande makten alltså, och den lagstiftande makten och den dömande makten. Den lagstiftande församlingen är ju riksdagen. Ja. Men regeringen kan alltså inte regera riktigt då utan att stifta lagar. Mm. Det är ju liksom ingen verkställighet på det sättet nu längre här. Och det börjar komma fram då, det här med det här svenska rättssystemet och den här folksuveränitetsprincipen. Och det är ju liksom my ass, så det jävlar det mig. Hej och hå alltså. Hur dumt kan det bli liksom? Jag menar folksuveränitetsprincipen. I ett enskilt kontrollerat vinstmaximeringssystem där en jätteliten andel av människorna bestämmer allt. Vad för jävla folksuveränitet? Alltså ekonomi. Den ekonomiska makten, all offentlig makt utgår ifrån folket. Portalparagrafen, regeringsformen 1.1. Ja. Den ekonomiska makten, den är inte... Ja, då får vi dem... Ni hör själva alltså. Och det här måste exponeras. Det är ingenting man får lära sig på universitetet. Man får lära sig det man ska lära sig för att bevara det här systemet. Så, punkt. Det är bara det. Ja, det är fantastiskt och det är så roligt att få vara med det här. Och... ja, vi håller igen lite på covid-19 av det enkla skälet att det, ja, det behövs ju inte så mycket mer. Det spelar sig själv nu. Det är ett självspelande piano. Och eftersom det, den där biter ju inte riktigt. Så, ja, jag vet inte. Det är ju ekonomin som kommer bita. Så är det ju. Och den kommer bita så in i helvete om det är det som behövs. Det är som vi sa förra gången alltså. Frågan är hur stor prislappen, eller hur mycket befolkningen är villig att betala för att slippa tänka. Det är ju vad det handlar om det här. Och det är ju så det måste bli helt enkelt. Det finns inget annat. Det är bara så det måste bli. Jaha, som sagt, Lena Melin i alla fall, och patrullerande soldater är alltså ett sätt att sända meddelanden till Vladimir Putin, och det kan man ju tycka. Och samtidigt tycker Ryssland att veckans samtal med väst är misslyckade, och ja, det har funnits vissa positiva tendenser säger man då, men Ryssland vill se konkreta resultat. Biträdande utrikesminister Sergej Rybakov säger då till ryska medier att han inte anser att det finns skäl att hålla nya samtal de närmsta dagarna, rapporterar då AFP. Enligt Rybakov så saknar USA och de övriga NATO-länderna flexibilitet när det gäller viktiga frågor. Och han säger dessutom då att han inte utesluter att Ryssland kan komma att mobilisera militärt på Kuba och i Venezuela om spänningarna ökar ytterligare, skriver AP då. Och det måste man säga är lite... originellt, det är ju inget steg bakåt i alla fall. Ja, på Twitter skriver Rysslands ambassadör i Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE, Alexander Lukasjevich, att landet kan komma och behöva vidta nödvändiga åtgärder om konstruktiva svar på det ryska förslagen uteblir. Och det är ju liksom upptrappningar alltså. Och Sverige måste trappa upp. Ja. Men problemet är ju att det är människor som måste förstå. Och de här strukturerna kan ju inte ens hjälpa till. De är ju inte gjorda för det. Vi ser på Erik Thedéen, vi ser på Finansinspektionen. Vi ser på den här kommissionen. Regeringskansliet. Vi ser hur det är uppbyggt för att undvika att det här ska komma ut i ljuset av verkligheten, vad som egentligen har hänt. Det är ju ett system skapat och byggt för att dölja, mörka, undandra och gömma. Det är vad det är. Verka utan att synas.
Jag menar, hur kan man ens tro, drömma, fantisera om att de här krafterna inte har verkat för sin egen devis? Jag menar, man säger ju öppet att man måste göra det här på ett visst sätt i Baltikum, det där stället där de tvättar pengar. Ja. Och en förutsättning var juristutbildningarna. Men man sket helt i det här hemma. Här var alla så jämlika och bra. Ja, alla förfäderna i den här dynastin, de var rätt dåliga också då, men det var dem. Nu är det annorlunda. Ja, ja. Ja, det lär ju visa sig om man säger som så då. Och ja, Estonia-filmare utsedd till årets förvillare av Voffarna då, som i och med det ställer sig själva på den plats där de rätteligen hör hemma i den intellektuella skamvrån, med andra ord. Och det är inte så mycket att be för, det är helt enkelt helt givet varför, för Voff är vad det är. Så, jaha. Och en grej som Conny tog upp här för leden igår eller förrgår, det var faktiskt för 22 timmar sedan. Det är det här med Kenning, alltså Wikipedia, alltså ja, Kalle, Erik, Niklas, Niklas, Ivar, Niklas, Gustav då. Det är ju lite sådär speciellt, alltså det här valens väg i havet och det här, och hur man skriver i metafor hela tiden. Och det här är ju en sån grej som är extremt viktig och extremt tacksam att hålla på med hjälp av det svenska språket. Det är ju det mindsetet som makten har försökt att tvätta ur hur länge som helst. Sen ska det inte övergå till Göteborgs humor, så är det också. Men ändå, ja, ni har jag skämtar. Så. Ja, och det här är... Ja, den dagen då sanningen om vissa fornordiska folks listighet och bakslughet badar i verklighetens ljus. Ja, den dagen är det punkt, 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 så kan man ju säga. Det är mycket säkert, tror jag. Mm. Och det allmänna betalningsmedlet är ju vad det är, och obligationsrekord i Europa, det vill säga obligare, alltså oblige, alltså skyldigheter. Det är alltså, man tar på sig en jättestor mängd skyldigheter. Nu, rekordnivå. Mm. Man kan säga så här att det finns nog rätt många som har förstått vad det här ska någonstans nu. Det är så. Och det kan man ju säga då, se som indikator på att nu borde ju en reaktion komma endera dagen då, på den delen. Och då gäller det ju samtidigt att man förberett övriga delar, så inte liksom ja, allting är upp och ner bara. Så det är ett otroligt tajmande och pusslande här nu. Det kan vi vara helt säkra på, för att det här ska röra sig exakt på det sätt som det ska i den vidare utvecklingen. Jaha. Och ja, det här med Kuba och Venezuela är ju väldigt speciellt alltså. Och ja, det här med att Sverige springer runt med... Ja, beväpnade i tänderna, höll jag på att säga, det menar jag naturligtvis inte, men ja, det är ju en otrolig situation, alltså man ska försöka gömma då den här, det valutafinansiella systemet bakom en havererad kuliss i form av en pandemi som aldrig har varit ens i närheten av vad man har beskrivit att den har varit, någonsin ens, som är ett marknadsjippo till uteslutande delar i det här. Det blir ju lite som det blir i det här. Faktiskt. Så är det ju. Och ja, det kommer att visa sig att det är rätt så gott om hållhakar utdelade till höger och vänster i de här sammanhangen. Och jaha, det här med energiförsörjningen är ju vad den är nu. Och vi kommer att få se ett paradigmskifte i det här. Det här klimatneuroserna, den kommer klinga ut av också. Det är bara så. Och återigen, det här handlar om oss själva. Det handlar om oss själva som individer tillsammans i det här. Det handlar om vår egen upplevelse av tillvaron
i verkligheten alltså. Mm. Det handlar om att vi kan sätta ord på våra tankar, bilder, optiken. Det är vad det här handlar om. Och det är ett evigt flöde nu alltså. Det rasar in hur mycket som helst. Och vi kan väl anse att vi har kommit runt den här veckan nu. Och det är ju, om man ska säga, symptomatiskt nu att den här gamla historien i Gotland kommer upp. Det är ju faktiskt så. Och det är ju trots allt inte utpassagen i Nordsjön som är frågan, för det är mycket krångligare att ta sig igenom Öresund eller Stora Bält än att passera Gotland. Mm. Alltså, den militära strategiska ordningen i den här frågan, den är lite haltande, milt uttryckt alltså. Och dessutom i dagens teknologiska utvecklingsnivå och med avseende på skottvidder och så vidare, ja. Men för all del alltså, Cornucopia, han på den tiden, han, ja, vi diskuterade ju mycket där förr, alltså början på 2000-talet, 3-4 kanske, något sånt där. Och han ville inte, han ville inte hört talas om det här med hur pengar skapades. Mm. Och så kom ju den här boken 11 då. Man, tänk hur det kan bli. Man elakt den här generalen där. Med halt var på vänsterbjällarna. Mm. Mycket speciellt. Men så blev det inte. Så blev det inte. Märkligt nog. Märkligt nog. Mm. Ja, kära vänner. Med det så tror jag att vi kan anse oss nöjda för dagen och önska varandra en trevlig fredagkväll. Så hörs vi på måndag. Okej, hej.